nu är frikopplad. Ja, här ser ni alltså David Sundin i en pappkreation från Andersson. Här nere ser vi gående hänvisas till andra sidan. Det är en blinkning till den klassiska manspreaden, att det kan vara svårt att komma förbi helt enkelt. Om du vänder på det, David, så har vi även här en varningsskylt. Gasbehållare bringas i säkerhets vid eldfara. Televisions egen lilla Gollum sitter här bredvid mig. Din tid börjar nu. Men ska vi börja prata genus liksom? Oj, och där var den slut. Oj.